Hej. Hej. Du är med på Sockertoppen 2014. Ja. Vad heter du? Lucia. Lucia. Mm. Har det varit bra? Ja, det var jättekul. Ja. Vad har ni gjort för någonting då? Vi har varit uppe och vandrat på fjäll. Så vi har varit på en höghöjdsbana. Och sen har vi haft roliga aktiviteter och lekar. Ja, och alla är diabetiker. Och... Ja. Du, jag vet att du använder många av Anna P's produkter med fickor. Ja, de är jättebra. Är de bra? Mm. Vad tycker du om dem då? De är jättesköna och det är enkelt när man tränar. Ja. Vad har du för några produkter då? Jag har de två olika sorts linnerna, jag har trosorna och jag har bikini också. Oj, det är nästan allt. Ja. Men när du sover med pumpen, har du dem? Jag brukar också ta trosorna då, då är de jättesköna för att annars så ligger man på pumpen och skar och då får man ont. Ja. Så brukar jag ofta stoppa den i fickan för det är enkelt att få fram dem också mitt i natten om det behövs. Ja. Och linne, du har ju både det här som jag har på mig nu. Ja. Brukar du använda det så här med blodsockermätare och så? Jag brukar oftast ha mobilen i ena och så har jag pumpen i den andra. Ja. Det är enkelt och det syns inte heller. Nej, brukar du ha någonting över då som typ? Ja, ja. Brukar. Och sen har du även det här linnet med axelband. Ja, det är inte skönt. Det kan man ha under en, ett annat. Så, alltså typ en linne med lite bredare axlar eller... När man kan sova kan man också ha en jätteskön. Ja just det, du kan ändå ha det istället för trosen eller ihop sådär. Ja. Ja. Det var jätteroligt att få höra. Mm. Ja. Och nu ska du åka hem. Ja. Ja. Och det känns jättetråkigt att lämna lägret. Ja, jag vill till nästa direkt. Så du kommer med nästa år och gärna? Ja då. Kul. Ja. Vad roligt. Ha det så bra. Ja, detsamma. Tack.